Ja, hejsan, här har vi i Göteborg är 18 grader. Så här på kvällen, trevligt. Vi ser fram emot sommaren. Det ska bli vädret börjar komma, värmen börjar komma. Det ser vi fram emot. Vad jag vill säga, ställa en fråga. Varför har SD-gruppen i Göteborg inte något nationaldagsfirande den 6 juni, på våran fädernesdags national, svenska folkets och landets nationaldag? Det är frågan. Jag tycker det är väldigt dåligt och faktiskt uruselt dåligt att de inte har det. De kan ha det på andra ställen också, men varför inte här i Göteborg? Ni har väl för tusan råd med detta? Alternativ för Sverige, de har ju sitt i Mölndal. Varför kan inte ni ha någonting här i Göteborg? Det ställer jag en fråga till er. Och även om inte ni tittar eller lyssnar på det här, så finns det andra som gör det. Jag tycker det är beklagligt. Ni som säger att ni ska vara nationalister, i helsike heller. Ni är lika nationalister som en träbjörk ute i skogen. Alltså ni är ju skogstokiga hela bunten. Ni har blivit så stora i korken ni SD-are så jag vet inte vad. Jag är inte förvånad alls om ni tappar röster till Alternativ för Sverige. Ja, det får bli en skärpning. Ni som säger att ni är nationalister men inte är det. Det är bara tomma ord i så fall. Vem ska tro på det när ni säger det? Lite trevligt för folket här i Göteborg också. Det vore på sin plats. Tycker ni inte det själva? Alltså det är skrattretande. Jag måste skratta åt det hela helt enkelt. Så stor i korken får man inte lov att bli. Då gapar man efter mycket så mister man ofta hela just det stycket. Ja. Tack för mig. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis, och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!